Ja, välkommen till IT-säkerhetspodden. Avsnitt 20 blir det här, Erik, va? Eller vad blir det för någonting? Någonstans där. Ja, vi kommer att tappa lite kontrollen, men vi får se vad det blir. Idag är jag väldigt taggad här, för vi gör Anna-Maria Stavreberg. Uttalar du rätt? Ja. Ja, vad bra. Som har skrivit boken Prepping. Så det här blir ett väldigt intressant ämne, tycker jag. Hej. Hej. Vad kul. Mm. Ja, verkligen. Jag fick ju den här boken i födelsedagspresent förra året. Och ja, känner du att man behöver ha väl en liten läxa att göra? Har du hunnit läsa den? Ja, del i alla fall då. Inte alla på slutet där om alla personer så. Men första halvan i alla fall då. Och Erik, du är ju en känd preppare också. Ja, känner du? Eller känner du? Som preppare så vill man inte bli känd. Det är inte så. Operation Security, va? Jo, men det ligger mycket i det som du säger. Och när jag skulle skriva den här boken som heter Prepping så intervjuade jag en lång rad preppare över hela Sverige. Och väldigt många ville vara anonyma. Och det var också väldigt mycket så här hemliga träffar, att vi skulle stämma träff på platser och jag skulle bli uppsökt av dem. Jag skulle inte få veta hur de såg ut innan eller vilket nummer de hade eller vad de hette, utan jag blev uppsökt av dem eller Oj. Sitta på en speciell plats och så skulle jag bli uppringd. Så det är som en agentfilm, alltså, ja, man står i garaget sådär med skugga ovanför ansiktet. Exakt, och så. Det kändes lite spännande faktiskt. Ja. Nu, jag tycker att det har ändrats ganska mycket sedan jag skrev boken. Jag skrev väl boken 2017 och nu, vad har vi nu, 2019. Nu har det blivit mer att alla kallar sig preppare. Och idag är det ju mer människor som preppar öppet. Ja, just det. Okej, vi backar lite bandet då. Kan du berätta lite vem du är då? Jag är journalist och författare och förälder. Jag har 3 barn. Bor i Stockholm. Just det. Men som du också sa förut, det hörs att jag inte kommer från Stockholm. Jag kommer från Uddevalla ursprungligen. Just det. Så jag kommer från landsorten egentligen. Ja. Journalist, jag har varit i en massa år. Och det gör ju att jag kommer i kontakt med ganska spännande fenomen och får skriva om saker som jag tycker är spännande. Det är också så jag kom in på preppingspåret egentligen. Just det. För det är lite av ett hopp mot vad du tidigare gjort. Ja. Du har skrivit om barnpsykologi och ja, barn sånt. Och föräldraskap. Jag har skrivit jättemycket om. Jag har skrivit ganska mycket om skrivit ganska mycket krim också. Skönlitterärt. Nej, fakta. Men också många artiklar om det. Numera skriver jag mycket relationer vid sidan av prepping. Ja, okej. Okay. Ja, och för tidningar och sådär. Ja. Aftonbladet och ja. Hemmets Journal och Amelia också, såg jag. Ja, Tara och Damla Svärda. Och där är ju inte vi riktigt målgruppen, Erik. Nej. Ja, vi får. Kanske. Men det var ju någon som du hade som var intressant som du rekommenderade för mig, kanske. Modern psykologi. Och det var faktiskt för modern psykologi som jag skrev den allra första artikeln om prepping. Ja. Det som faktiskt sen fick mig att tänka mer och mer på det, som också gjorde att jag fick skriva en hel bok om ämnet. Jag träffade en preppare som bor i Mälardalen, som också var så där hemlig som jag berättade om. Och han visade mig sina lager, sin everyday carry, den här väskan som preppare har med sig varje dag. Han visade sin bug out bag, den här väskan som man ska ha om man ska utrymma hemmet snabbt. Han visade mig olika utrymningsvägar från den staden han bodde i. Jag får inte säga vilken stad han bodde i. Nej, okej. Okay, ja. Och det blev egentligen startskottet till boken. Den artikeln publicerades i Modern Psykologi. Och det gjorde att jag blev mer och mer intresserad av prepping som fenomen. Men okej, okay, vi får nog backa bandet lite. Vad är prepping då för alla lyssnare som inte vet vad det är? Alltså, för en del så blir det en hel livsstil, men enkelt uttryckt så handlar det om människor som är förberedda på det oförutsedda. Människor som inser att man ibland behöver ta eget ansvar. Att man inte alltid kan förlita sig på att staten eller kommunen eller fastighetsvärden eller sjukvården ska fixa saker och ting åt en. Just det. Det handlar om att ta ansvar egentligen. Ja.
Och som du skriver i din bok, så behöver, eller lite saker som jag verkligen känner att jag behöver göra läxan på. Jag vet till exempel inte telefonnumret till mina barns förskola, till min sambos nummer. Nej. Till exempel. Och vi har ingen plan för, ja, om det ska bli strömavbrott i hela Sverige. Ja, var ska vi träffas någonstans? Hur ska ni få tag på varandra, ja, om det, precis, händer någonting? Mm. Sådana saker. Och det är ju såna här väldigt, väldigt fundamentala saker egentligen. Mm. Alltså väldigt, väldigt enkla saker som man egentligen då borde ta ställning till och tänka igenom innan. Alltså redan nu, de som lyssnar på det här kan väl tänka igenom, vad gör man då om någonting händer, det inträffar en katastrof och mobiltelefonnätet brakar ihop och du måste ringa din partner. Just det. Du måste fixa vem ska hämta barnen på skolan, kollektivtrafiken har slutat fungera. Det är kaos ute på vägarna. Ni kan inte ringa varandra. Vad gör ni? Alltså, ja. Så att man har en plan för sådana saker som faktiskt inte är helt otroligt att det ska inträffa. Nej, precis. Och vi sitter här vid IT-säkerhetspodden, så det är även också ganska troligt scenario att system och infrastruktur i samhället blir hackat. Ja, och det ser vi ju att det händer. Jag vet inte vad ni säger, men jag har ju förstått att det händer mycket, mycket oftare än vad vi tror. Alltså gemene man tror. Ja, det pågår ju hela tiden. Det är ju, varenda dag så är det något nytt som blir, det läcker ut data från företag. Kommuner blir hackade, städer får problem, företag blir hackade och sånt där. Så det är liksom, ja, frågan är dock om det kommer någonting som släcker ner en större del. Liksom. Och då kanske man kanske ska ha någon form av prepping för det också, jag vet inte. Absolut. Och där vet inte jag vad vi på individnivå kan göra, men vi vet ju att det inte är särskilt svårt att släcka ner elektriciteten. Nej. Det är väl inte heller särskilt svårt att komma åt vårt dricksvatten. Det är infrastrukturen. Alltså sådana saker, det går ju att göra på distans. Ja, just det. Hur pass väl preppad är du själv då, Tenfell? Jag är inte jättebra preppad skulle jag vilja säga, men jag har ju sett till att jag har ett matlager för mig och familjen och våra närmaste om det skulle hända någonting. Och det är ju också det som våra myndigheter har rekommenderat oss att göra. Nu blir det lite tråkigt myndighetsprat här. Men det är helt okej. Det är ju faktiskt fortfarande många människor som har missat att myndigheten har gått ut och sagt att vi ska ha mat och förnödenheter för 7 dagar. Ja, just det. 7 dagar. Minst 7 dagar. Just det. Och det har nog förlängts, va? För din bok som skrevs då stod det 72 timmar. Alltså, yep. Vad blir det? 3 dagar, va? 3 dagar. Mm. Och sen i förra julen, inte nu i julas, förra julen förlängdes det till minst 7 dagar. Mm. Det har jag ju. Det vore ju otroligt korkat att skriva en bok om prepping, skriva artiklar om det, åka runt och föreläsa om det och sen inte ha det själv. Ja, det är klart. Så. Ja, just det. Jag har vatten. Mm. En del vatten, egentligen inte tillräckligt med vatten. För det är ju också en sån sak som påverkas om strömmen går. Just det. Då kan vi ju inte bara vrida på kranen och få vatten ur kranen. Nej. Det är inte många som vet det heller. Nej. Sen har vi såklart, vilket är väldigt viktigt, radio med batterier hemma. Mm. Så ja, jag kan ta del av nyheterna. Också en sak som jag måste skriva upp på min inköpslista, tror jag. Oh, jag gör det idag. Och då är det P4, va, som sänder. Japp. Sänder nödsignal. Så det är P4 du ska in och lyssna på. Och där är ju många som då inte heller tänker på att det inte bara är att slå på datorn om det inträffar någon form av samhällskollaps och strömmen går och systemen blir överbelastade. Då kanske det inte går att lyssna på nyheterna över internet längre. Nej. Du måste ha en vanlig gammaldags radio. Bilradion funkar ju. Ja, just det. Så länge du har batteri i bilen. Så länge batteri i bilen, just det. Mm. Och då är det P4. Om man har bil också. Det är väl ganska, bra sån här med vev också. Så man kan veva upp den ordentligt. Just det. Som är superbra. Och där finns ju med solcellsladdare också. Just det. Finns ju också många nu. Jag får väl inte säga något varumärke, men det finns ju många som har små ficklampor på också. Ja, just det, med vev. Ja, just det. Ja, men varumärke får man väl säga här. I alla fall, vi är inte
inte Sveriges Radio som vi kan säga. Nej, ja, Familjetrygg finns ett företag som har så här kombinerad vevradio med inbyggd ficklampa i en och samma. Men varför tror du att det här blir så populärt just nu? Är det för att myndigheterna gick ut med informationen? Det pågår även tv-serier som den här Nedsläckt land på SVT. Av böckerna, din kollega Herman Geier. Ja, just det, poddkollega. Han skriver ju zombieböcker i lite som har samma ämne och sådär. Så det verkar ju som att det finns väldigt populärt just nu. Alltså, eller? Det är ett stort intresse nu och det visar ju, ja, Herman Geier och Niklas Kämpagård och jag har en podd tillsammans där vi pratar om katastrof och krisförberedelser. Alltså, jag tror att det har alltid funnits ett intresse för det. Det är bara att titta på alla katastroffilmer. Ja, det är klart. Och det är egentligen det som gjorde att jag själv blev intresserad från början. Jag knarkar katastroffilmer. Mm. Ja, jag tycker det. Jag har alltid älskat katastroffilmer och zombiefilmer också, eller? Inte så mycket zombies, det får det här man står för. Ja. Men böcker om katastrofer och filmer om katastrofer, och jag har haft en väldigt livlig fantasi. Ja. Så det är ju den andra orsaken till att jag har kommit in på det här spåret. Mm. Men att det har blivit så mycket på alla släppar nu, det har ju att göra med att det är ganska skakigt i omvärlden. Mm. Och att Sverige är väldigt sårbart som land. Vi är ju väldigt beroende av andra länder för att få medicin och mat och bränsle. Ja. Många tror att vi är ett rikt jordbruksland. Vi är väl ett rikt land, men vi är inget jordbruksland. Nej. Hälften av all mat som vi äter, den är importerad. Ja, just det. Vilket då innebär att om vi isoleras så tar maten slut väldigt, väldigt snabbt. Ja, och där får jag tanken, men hur pass förberett är Sverige egentligen? Ja, vi hade ju det här enorma matlagret. Just det. Underjordiska matlagren fram till mitten av 90-talet. Det var inte bara mat, det var bränsle och mediciner och andra viktiga förnödenheter också. Det fanns ju fram till mitten av 90-talet som skulle förse alla svenska invånare med det som behövdes för att vi skulle kunna vara isolerade som land i 2 år. Mm. Och så fanns det utsäde och frön och saker som vi skulle klara oss ett tredje år. Och det togs bort i mitten av 90-talet? Ja, det såldes ut. Ja, för då skulle vi få lugn och ro i hela världen. Såldes det ut. Det var i samband med EU-inträdet eller EG var det kanske? Ja, och kalla krigets att det upphörde också gjorde ju att vi väl ansåg att vi inte behövde det här lagret. Så det har vi ju inte något lager överhuvudtaget. Är det vi på väg tillbaka eller så? Ja, man pratar om att det ska återinföras, men det tar ju väldigt lång tid att bygga upp det naturligtvis. Ja, det såg jag att du skrev också, men varför gör det inte? Bara köpa in massa konservburkar? Det kostar bara, väl att enkelt köpa in massa konservburkar också. Och sen så ska ju de där massa konservburkarna vara någonstans också. Alla de här enorma lagren som fanns står ju inte tomma idag. Det pågår ju annan verksamhet där. Just det. Och du frågar om förberedelse. Vi är ju inte heller då förberedda när det gäller att ha en livsmedelsproduktion i landet som gör oss självförsörjande eller hjälper oss att klara oss själva. Men det är också under uppbyggnad. Ja. Det finns en plan för det. Men det är ju inte heller någonting som kommer att vara klart imorgon. Nej, och sen tänker jag också rent generellt med svenskar också, i och med att vi aldrig haft så mycket kris och sådär, så är man lite söndercurlad. Det är mitt egna uttryck då. Ja, men jag håller med av staten. Dig. Ja. Men jag håller med dig. Vi tänker ju hela tiden att vi ska kunna ringa till någon. Mm. Så det här kan ju inte vara det här. Jag skriver en insändare. Ja. Alltså, men det hjälper ju inte om det inträffar en kris. Så spelar det ingen roll vem vi ringer. Vi kommer ju inte kunna ringa heller då. Nej. Och inte skriva insändare. Nej, så precis. Det hjälper ju inte. Nej. Ja, och det är också därför myndigheterna eller Myndigheten för samhällsskydd och beredskap gick ut med den här informationen. Ja. Och vi fick den här broschyren hem i brevlådan. Det. Var det i maj? Ja.
den här om kriget eller alla kriget eller krisen kommer, alla höll ju på att kissa på sig när vi fick den. Det var ju väldigt läskigt att få hem en sån i brevlådan. Ja. Det är första gången på länge. För att den förra upplagan av den som bara hette om kriget kommer, tror jag. Den kom väl på 80-talet. Vi hade ju telefonkatalogen. Ja, just alltså där det. Var det ju, man kunde sitta så här, man skulle ringa någon och så var det upptaget. Det var på den tiden det var upptaget. Man hade telefonen i hallen. Mm. Den satt fast i väggen och så skulle man ringa någon kompis och så var det upptaget. Och då satt man där och väntade på att hon eller han skulle sluta prata. Då satt jag och bläddrade i telefonkatalogen. Läste de där sidorna. Det finns ju inte längre. Nej. Men nu har den kommit ut. Ja, så där stod det då liksom. Ja, just det. Mm. Ja, intressant. Men vad är det viktigaste första stegen då man ska ta? Om man inte är en prepper alls idag, om man ska liksom börja. Första steget är egentligen att inse att det finns en anledning till att vi uppmanas att tänka på att saker och ting som vi inte väntar oss kan komma att inträffa. Just det. Att vi förstår att världen kanske inte alltid kommer att se ut som den har gjort. Och det kan komma tillfällen då vi måste kunna ta eget ansvar. Mm. Det är egentligen det första steget, att vi förstår att det går inte att ringa eller skriva den här insändaren så fort någonting händer. Det är en ganska otäck tanke att tänka. Mm. Eller hur? Helt plötsligt så kan vi inte ringa 112 eller gå till ICA och handla det vi vill. ICA eller Konsum eller Lidl eller Hemköp. Mm. Ja. Det är ju ganska läskigt. Eller tänka i termer om krig är ju fruktansvärt obehagligt. Attentat, angrepp, fruktansvärt starka ord som väcker väldigt obehagliga associationer. Men jag tror ändå att det är viktigt att tänka tanken. Mm. Men hur lång tid, jag ska bara tänka på, det behöver inte vara som den här stormen Gudrun. Mm. Hur länge var man utan ström där? Det var väl... När Gudrun pågick, eller i efterdyningarna av Gudrun, så var det ju människor som var utan ström upp till ett par månader. Ja. Och vi hade ju den här stormen nu i nyår. Alfrida heter Alfrida, ja. Där är det ju några... Missade du den? Var var du? Ja, jag gjorde inte så mycket under nyår faktiskt. Jag somnade när jag nattade barnen, så att jag vet inte, jag missade väl den där stormen då i så fall. Ja, men alltså folk var ju utan ström hur länge som helst ute här i skärgården. Ja. Finland var ju riktigt, riktigt jobbigt. Norrtälje råkade ju ut, och jag vet att några av de här reparationerna kommer ju ta till sommaren, sa elbolagen. Så att det är nog folk fortfarande där ute som sitter utan el. Mm. Man får åka till ett badhus om man ska duscha och alltså hämta vatten på någon av kommunernas uppsamlingsplatser. Precis, men de där grejerna är lite mindre. De kanske är mer lättillgängliga att ta till sig, med att det händer stupet liksom, med stormar och bränder. Och den tanken vågar vi ju tänka då. Precis. Och tänk vad bekvämt då om man ändå har förberett sig. Och jag tappade tråden förut när du frågade vad är det första man ska göra. Ja, det är ju att tänka tankens öra. Just det. Mm. Sen, det räcker ju inte att tänka. Här är det ju inte bara tanken som räknas tyvärr. Det hade ju varit jätteskönt. Ja. Utan sen är det ju då att se till att man kan fixa en period utan ström hemma. Och att man då också tänker, okej, om strömmen går, så kan jag inte gå och handla käk som jag har brukat göra, för att det är inte säkert affärerna är öppna längre. Nej. Så att man har mat för några dagar hemma. Mat som klarar rumstemperatur, som kanske inte ens behöver tillagning, för du kommer kanske inte kunna sätta på spisen heller. Nej, just det. Så du behöver tänka i termer om käk för några dagar. Mm. Så behöver du tänka på vattenfrågan också. Ja, just det. För att det är nästan en betydande del är att hela tiden tänka om strömmen går. Ja, faktiskt. Just det. Kommunen har ansvar att köra ut vatten, men det kanske inte fungerar ändå. Mm. Eller det kanske är en sån kollaps så du inte får vattnet. Då kanske du vill ha lite vatten i dunkar hemma. Just det. Eller vattenfilter eller vattenreningstabletter. Ja, det är sant. Jag börjar också tänka att det finns massa coola prylar. Ja. Det är det som är kittlande. Det här vi pratar om, en sån här vevradio. Ja, vevradio. Ja, men det är sån här
vildmarksprylar tänker jag mycket, ja, också med fällknivar och det tält och allt sånt. Men ja, man värmefiltar och ja, tändstål och mm, olika, så du kan laga mat utan att ha en liksom din vanliga spis där hemma. Just det. Tangia kök eller mer avancerade kök. Mm. Det finns ju hur mycket som helst. Vattenfilter. Ja, precis. Men man kan väl säga då, så man verkligen måste ha preppat, och då är det vatten och mat, ja, färdigpackade väskan. Du, först av allt, lite tråkigt då, men du, ja, det super, mest superviktiga av allt är att du ser till att kunna ta del av de här nyheterna så att du får veta varför låter Hesa Fredrik. Ja. Eller det har varit ett terrorattentat kan vi säga. Mm. Vad är det som har hänt? Vad rekommenderas vi invånare att göra? Ska vi stanna inne? Ska vi utrymma stan? Så att kunna ta del av nyheter är jätteviktigt. Just det. Väskan, frågar de. Den är färdigpackade, precis. Nu börjar den spela vidare. Okej, då kanske man måste ha den radion i väskan också då, på något sätt. Ja, för det är radio. Ja, det sa vi alldeles nyss då, men det är väl radio det kommer sändas då. Ja, det är radio. Det är bra att vi fortfarande har vårt gamla radionät, för det är inte alla länder som har det, va? Men där har ju också hänt att radiostationer har hackats. Mm. Just det. Megapol tror jag det var som hackades, om det var i somras. Ja, det där minns jag. Det var någon form av IS-propaganda som skickades ut istället för programmet. Jo. Ja, de hackade själva radionätet. Ja, alltså, de tog över, jag vet inte om det var ledningen till sändaren eller vad de gjorde, men de fick ut det i radion, så de bytte ut programmet mot någon form av IS-propaganda. Jag tror att det var Megapol, det kan ha varit Energy också, men det var inte Sveriges Radio. Och på Sveriges Radio har man sagt att det är omöjligt att göra. Ja, det är en utmaning för någon kanske. Ja, precis. Ja. Challenge accepted, tänker säkert någon av våra lyssnare. Medicin också, va? Medicin, ja. Mm. Alltså, när jag skrev boken och även när jag har hållit föredrag eller när jag håller föredrag så kommer det nästan alltid någon fram och berättar jag har diabetes eller jag har en partner hemma som är bipolär. Just eller det. Vi har någon har astma. Man har ett barn som har astma. Ja, det är alltid nu börjar jag också tänka lite på de här zombiefilmerna. Det är också en sån här kittlande ingrediens att de måste iväg och hämta någon astmamedicin liksom, och gå igenom hela havet av zombies. Ja. Mm. Och så ska du ta det till sjukhuset då och hämta och står zombiesarna framför. Ja. Det där, ta det med Herman sen. Han har nog någon hjälp mot det. Men, men vi andra då? Ja, det är ju ett jättestort problem. Och mediciner är ju i vissa fall färskvaror. Mm. Och du kan kanske inte få ut hur mycket av din medicin som helst för att lagra, för att det finns restriktioner kring det. Mm. Det är ett jätteproblem. Och där måste man göra en egen så här, individuell riskbedömning för sig själv och sin familj och fundera på hur man ska lösa det. Ja, just det. Ja. Jag pratade med en person, tror att den personen är intervjuad i boken, vars partner är bipolär. Extremt problem. För att under de låga perioderna då, så slutar den här personen att fungera helt. Mm. Och under en kris så behöver vi ju fungera. Ja, och tänka väldigt konstruktivt. Och du har en väldigt ganska bra förkortning där, stopp. Just det. Stanna, tänk, observera och orientera dig och planera nästa steg. Mm. Så man inte drabbas av panik. Stoppregeln är jättebra. Ja. Ja, just det där med att stanna och tänka till. Ja. Det gör man ju oftast inte, utan det springer vilt och pratar i tungor liksom. Och ibland behöver vi ju också reagera med ryggmärgen naturligtvis. Det är ju inte i alla fall som stoppregeln funkar. Ibland måste vi kanske sticka väldigt snabbt om det inträffar något riktigt allvarligt. Mm. Men generellt sett så är stoppregeln bra att ta till. Just det. Okej. Okay. Nu ska vi säga det var radio, vatten, mat och så den där färdigpackade väskan som vi försökt komma in på några gånger. Radio, vatten, mat, färdigpackade väskan, ja. Just det, där ville du stoppa ner radion, det tycker jag låter bra. Mm. Och varför ska man ha en sån? En färdigpackad väska? Ja. Det är ju det där, just den färdiga väskan där som kallas för
BOB, bug out bag. Det ingår ju inte i det som myndigheterna rekommenderar, utan nu är vi lite mer inne på hardcore prepping område. Men det tycker jag vi kan prata om idag. Visst. Det är ju om det inträffar något elände där du bor, så du måste utrymma ditt hus, dra ifrån stan. Ja, just det. Då kanske inte du hinner stå och packa, ska jag ta med mig det här, och så konservöppnare, och så måste, alltså, det är väl bra om allting finns där så du snabbt kan packa och sticka. Just det. Så en del har ju den stående i hallen. Alltså, jag har bott utomlands, eller mina föräldrar, framförallt pappa, har jobbat utomlands, och vi var bland annat i Mosambik när han jobbade. Då var det inbördeskrig där. Då hade man ju faktiskt en sån väska för att vi väldigt, väldigt snabbt skulle kunna evakuera. Så att utomlands, i vissa länder, är det ju inte en helt osannolik tanke. Man har kontanter, kanske pass. Eller... Ja, bara en sån sak, kontanter. Ja, ja. Nu kanske du inte kommer kunna använda dem ändå, men kontanter rekommenderas man ju att ha hemma. Erik, var du din bag, Bob? Ja, min bag, bag out bag. Ja. Det är svårt att säga. Det är svårt. Ja, det är ju egentligen för att täcka de här värme, vatten, mat och hela det kittet då. Så att det är liksom, den är färdig att, nu är jag lite grann den åsikten att jag gillar inte bug out. Alltså, ut i skogen är en ganska dum idé. Det att åka ut till ett landstället kan vara smart om du kan ta dig dit. Men jag är mer av den här teorin att bug in, det vill säga att försöka klara dig i din egen lägenhet och ha det förberett. Men det är to all their own så att säga. Just det. Det är ju ett jättesvårt beslut att fatta om du måste lämna din lägenhet. Eller hur? Det är ju inget... Och vad har du för chanser där ute? För det första, du måste kunna ta dig till något säkert ställe, och folk har någon form av romantiserad bild av det. Ja, men om vi bara tar oss ut i skogen så blir allting bra. Ja, lycka till och klara det där ute. Om du inte vet vad du håller på med så är det där du dör. Och om du inte vet vart du ska? Nej, precis. Jag bara hoppas på att det finns en liten glänta där du kan sätta upp ditt tält. Det är så här. Ja, alltså, jag menar, ska du vara ute så måste du ju liksom lära dig helt enkelt ut livet. Och det kan du ju naturligtvis göra med någon form av friluftsförening eller något sånt där. Det är säkert riktigt smart. Men att om du inte är tränad och bara ger det rakt ut, det är... Nej. Det finns ju många bra överlevnadskurser nu. Faktiskt, som också är väldigt, väldigt populära. Alltså eller framförallt är det ju människor som är aktiva friluftsmänniskor som går de här. Men också en del preppare som faktiskt vill omsätta teorin i, alltså, praktiken och testa på riktigt hur det funkar. Alltså, bara det att tända en eld. Min äldsta dotter, eller vår äldsta dotter, gör lumpen nu. Och då gjorde de någon slags överlevnadsövning och skulle bo ute i flera dagar uppe i Norrland. Hon är uppe i Boden. Och så skulle de då sova utan tält och utan sovsäck och utan liggunderlag och utan något. Och det var snöblandat regn. Alltså, att tända en eld då är väldigt svårt. Man behöver öva. Det är jätteviktigt att öva. Det är tändstål och sånt. Du har ingen tändvätska och ingen torr ved och ingen tidningspapper. Alltså, allt det där bara försvinner. Så att man behöver öva. För det är lite grann upplevelsen av mycket med preppers är att de är lite materialsportare, eller vi kanske, jag vet inte vad jag säger. Men i alla fall lite materialsportare, ska köpa in de senaste, häftigaste prylarna. Men det där med att testa saker och ting och kolla hur det funkar i verkligheten. Om du ska verkligen göra en bug out, då måste du ju testa det i verkligheten innan det är en kris. Liksom. Absolut. Och då kommer man säkert på, just det här ska jag nog haft och det här skulle jag haft. Jo, precis. Jag menar, första gången jag skulle testa min beredskap så konstaterade jag att jag monterade den här värmaren fel. Så det tog 30 minuter att värma upp en halv liter vatten, vilket jag tyckte var jättekonstigt. Sen när jag kom på att den ska sitta ovanpå det där locket, då funkade det ju lite bättre. Och särskilt då om du är lite stressad, du kanske är rädd. Kanske har hänt någonting som har gjort att du har blivit chockad och väldigt rädd. Allting har slutat att fungera. Ingenting är som du är van vid. Då är det ju viktigt att du har övat flera gånger, för att logiken kommer nog inte fungera helt klart, tror jag. Och så kanske du fryser och skakar. Alltså, allting blir mycket, mycket svårare under en överlevnadssituation. Ja,
Ja, det är sjukt. Men när vi ändå är inne på det här med att man flyttar ut i skogen och sådär. Så vad klarar man sig bäst, tror du? Inne i storstäder eller ute på landet? Jag tror, min personliga åsikt, ute på landet. Ja. Hur kommer det sig då? Då har du ju oftast möjligheter till uppvärmning på ett annat sätt. Mm. Du kan ju inte tända en eld in i din lägenhet. Då kommer du dö av rökförgiftning. Mm. Men ute på landet, nu generaliserar jag. Men ute på landet så finns det i alla fall oftare öppna spisar och kaminer. Nu tittar jag på vårt eget landställe och utgår från det då. Så där har du lättare tillgång till att värma upp. Du har ju större möjligheter att få tag på rent vatten än här inne. Liksom, sticka ner till Brunnsviken och hämta en hink vatten, det är ju inte så himla härligt. Nej. Ute på landet så finns det ju renare vattendrag. Men bara en sån sak som att du måste gå och kissa. Mm. Alltså, det är ju inte jättekul. För du kommer ju inte kunna spola toaletten under en samhällskris om strömmen går. Ja. Och du vill ju, ska du liksom sätta dig ute på allmänningen då? Alltså det vill man ju inte. Ja, men det var faktiskt en kompis till mig som har jobbat som militär i många, många år. Han sa det, det kanske är de första sakerna som skulle bli ett stort problem i storstäderna. Det här med att toaletter och sådana saker slutar fungera. Det blir ju en enorm liksom, ja, smittorisk och bakterier och allt möjligt. Däremot så ska vi ju inte underskatta vikten av att ha medmänniskor runt omkring sig. Och det beror ju på vart på landet man är eller vart på landet man tänker dra någonstans. Mm. Men det är ju också så att ensam är man inte så himla stark och man är inte så himla kaxig heller. Men, så att det talar kanske emot. Just det, men det blir inte som i... Som är i de flesta katastroffilmer då, att folk börjar skjuta på varandra och plundra. Alltså det här är ju, det finns en fantastiskt duktig forskare som heter Misse Wester som har forskat på hur man reagerar i kris och panik. Mm. Det är ju ganska svårt att forska på det eftersom vi tack och lov sällan utsätts för riktiga kris- och paniksituationer. Mm. Är det en svensk forskare? Ja, hon är svensk. Jag intervjuade henne till boken och hon är också med nu i Nedsläckt land, SVTs serie. Men under mer light-situationer så är det ju så att vi blir medmänniskor och hjälps åt. Det kunde vi ju se under terrordådet här i Stockholm. För ett par år sedan, att vi faktiskt blev väldigt omhändertagande mot varandra. Mm. Vi är ju ett flockdjur. Mm. Men om vi skulle utsättas för kraftig svält och kraftig törst och om våra barn skulle hotas, då vet jag inte hur vi reagerar. Jag hoppas att vi hjälps åt. Ja, jo, det får man hoppas. Det hoppas jag verkligen och jag vill tro det. Mm. Jo, precis, för den här första krisen, du jämför ju lite med ett exempel bara med tågstannar, det behöver vara ganska odramatiskt. Och så får man ingen information, då bör man genast börja prata med dem som sitter runt omkring. Mm. Det blir en slags gemenskap man bygger upp snabbt. Och man hjälper varandra, passar varandras väskor om någon ska gå till restaurangvagnen och den fungerar. Mm. Men det är ändå relativt lugna omständigheter där du faktiskt inte är rädd eller har drabbats av panik. Ja, det var ju precis, precis som du säger där i Stockholm. Det var ju ganska intressant. Liksom. Man gick och pratade med folk på väg. Alla fick ju gå hem från jobbet och prata med folk. Folk hittade inte riktigt, hjälpte till på vägen. Jag var även i London. Jag bodde även i London 2005 när den där stora terrorattacken skedde där. Ja. Och det var samma sak där. Alla gick hem från jobbet och pratade och hjälptes åt att hitta. Och sådär. Jag hoppas att vi agerar som medmänniskor. Ja. När vi pratade om terrordådet i Stockholm, då hade vi en sån här klassisk situation. Vi pratade lite tidigare om det här att komma ihåg varandras telefonnummer och ha en plan B. Ja. Plan B har vi inte pratat om, det är viktigt att ha en plan B. Just det. Men då ringde vår äldsta dotter och hon gick då i skolan inne i stan. Hon var faktiskt den som berättade det för mig. Jag satt hemma och skrev, tror jag skrev slutordet till boken faktiskt. Mm. Då ringde hon och så bara hon skrek, det har inträffat ett terrorattentat och jag är, vad ska jag göra? Och jag hade inte tänkt tanken att det skulle kunna hända. Än mindre hade jag tänkt tanken på hur jag skulle få hem barnen
om någonting inträffade. Och sen bröts telefonnätet. Alltså det gick inte att ringa, det slutade att fungera. Han säger att ta en taxi, vilket jag inte vet om det var så himla. Men han får en av de sista taxibilarna som gick ut ur stan. Men det visar att man blir relativt lamslagen. Och jag bara så här, shit, ska hon vara kvar i stan? Ska hon gå hem? Ska hon, nu bor vi ju i Stockholm, men det är ändå en liten bit från hennes skola. Just det. Alltså, jag tycker det är viktigt att tänka igenom sådana scenarion, även om det är obehagligt. För sen fick vi ju inte tag på henne via telefonen. Nej. Eftersom vi inte har en telefon som sitter i väggen och nätet då överbelastas. Ja, precis. Ja, och bara det här just att man inte kan telefonnummerna idag. Liksom. Man förlitar sig helt på tekniken faktiskt. Ja, telefonboken i sin egen mobiltelefon. Alltså, det är ju helt vansinnigt. Verkligen. Alltså, kan vi inte, när vi går härifrån sen, lära oss ett varsitt telefonnummer var? Ja, alla precis. De som lyssnar också, bara lär sig ett nytt telefonnummer till någon i omgivningen som är viktig att kunna kontakta om det inträffar en katastrof. En smidigare lösning är ju helt enkelt att man skriver ut alla telefonnummer på papper. Och det ska du ha i din sån här bug out bag ju. Och kartor. Just det. Utskrivna kartor, för du kommer ju liksom inte kunna dra igång GPSen och bara så här. Nej. Mormor, och så blir du vägledd till henne, utan du måste ha en karta om du inte hittar. Det ska vi också skriva ut. Just det, det känns som vi måste ta en orienteringskurs, Erik, va? Ja, precis. Jag vet, boka ju, in det. Jag vet ju, när jag var i skolan så kom mitt lag, där jag var med, alltid sist. Jag är usel på orientering. Jag med, men vet du vad som hände då? Det är så himla bra. Min dåvarande kille gjorde lumpen när jag gick gymnasiet. Så de hade militärövning när vi skulle orienteras. Jag fick åka med i deras terrängbil. Jaha, okej. Jaha, tror du. Så sprang de ut och tog alla kontroller och jag satt bak på flaket, hade det skönt. Ja, okej. Ja, så kan man också göra. Fast då, det betyder då att jag är inte så bra på att orientera idag. Nej, det hjälper nu inte så mycket idag. Nu kommer ju inte mitt ex och hans så här, pluton eller vad det heter kunna hjälpa mig. Och jag kommer ihåg i skolan gjorde man just när man klippte med så här så att det blev små hål i pappret. Även det så att man kopierade från sina kompisar. Allt för att inte leta själv. Liksom. Just det, och allt för att inte lära sig. Den där kunskapen kanske du kan ha nytt. Alltså man orienterar ju inte i skolan för att man ska klippa små hål i ett papper. Utan man orienterar ju i skolan för att man ska lära sig kartan och lära sig att hitta och alltså, hålla sig i form. Hålla sig i form är också en viktig grej i prepping-sammanhang. Oj, det är så mycket att tänka på. Ja. Här måste man ju börja fundera lite. Men vad tror du om framtiden? Är du orolig för framtiden? Alltså ibland är jag det. Du vet, när man ligger vaken på natten så här, vaknar upp vid 3-tiden och ligger och funderar. Men jag är mest orolig för klimatet och klimatkatastrofer och konsekvenser av det. Både när det gäller torka, skogsbrand, översvämningar, missväxt, klimatflyktingar. För vi uppe i Norden är ju inte så starkt drabbade som många andra människor på resten av världskartan. Nej, ja, det väver ju samman då. Förstås oavsett vad det är som händer så är det ju bra att vara förberedd egentligen då. Ja, usch. Det var lite tråkigt avsluta att tänka på alla katastrofer som bara... Ja, men kan du inte komma på något kul då? Ja, okej. Men vad har du för planer här näst då? Ska du skriva en ny spännande bok som du... Jag har ett stort projekt på gång som jag inte får prata om. Nej. Då... Är det inom samma ämne då? Får jag säga absolut det? Absolut inom samma ämne. Okej. Tillsammans med en överlevnadsexpert som jag jobbar mycket med. Så vi har ett stort projekt på gång. Ja. Hoppas jag att vi får komma tillbaka hit. Ja, absolut. Imorgon ska jag åka upp och bevaka en stor militärövning för en tidningsräkning uppe vid finska gränsen. Kanske jag kan lära mig lite mer om prepping. Just det. Ja, för de i Finland är lite mer förberedda. Japp. De är Sverige. Mycket mer förberedda. Ja, där har vi lite att lära oss av då. Ja. Men okej, men hur ska man få kontakt? Jag har ju försökt sökt runt lite på det, men du är lite hemlig, har ingen hemsida direkt och sådär. Om man ska få reda på vad som händer om det kommer något nytt spännande projekt, hittar man dig då? Jag kommer att köra igång en hemsida väldigt snart. Det är ett sånt här dåligt samvete, jag har inte hunnit. Det är inget svårt. Det är jag vet, jag hinner inte. Jag ska fixa. Facebook. Ja, just det. Okej, där skriver du lite om dina projekt. Det är ju liksom alla över så här,
45 som är på Facebook. Alla under 45 är inte där. Men om det är någon under 45 som lyssnar så kan de ju testa. Jag? Ja, bra. Ja, faktiskt. Testa Facebook då, för där lägger jag ut det som är på gång. Mm, just det. Ja. Ja, det är rätt kört rätt snart. Jag är 44, så om ett år så försvinner. Eller det är då jag kommer till Facebook. Ja, kanske. Då kommer du dit. Men om ett år så kommer du nog kunna läsa om mitt stora projekt också. Ja, spännande. Så det blir lagom. Då ska vi nog följa dig då i alla fall. Ja. Ja, men då tackar vi så jättemycket för idag. Tack för att jag fick komma. Ja, jättekul. Tack.